Björn Jörgensen gör illustrationer till de stora film- och tv-bolagen i världen. Och han tvingas gå på den fina linjen där det fria konstnärskapet ställs mot de multinationella företagens vakande öga. Det ligger alltid en typ av kommersialism i tankesättet hur man bearbetar en bild. Om vi säger många konstnärer jobbar ju kanske på tid eller jobbar med en typ av bilder hela tiden som de har ihop till en utställning för att fylla väggarna. Alltså man jobbar ju på olika premisser. Det här är Torbjörn Jörgensen, illustratör av officiella Star Trek och Sagan om ringen-motiv och känd som en av världens bästa airbrush-målare. Hans bilder säljs i specialaffärer och fanklubbar över hela världen. Men konstnär? Nej, det vill han inte kalla sig. Jag är ju illustratör i den bemärkelsen att jag gör andras bilder. Detta är ju, vad ska man säga, fanatikerna som gillar Star Trek. De vill säga det bästa av Star Trek. Och det är inte min tolkning av Star Trek vi pratar om då, utan det är ju de bästa scenerna. Jag är känd för en massa olika tekniker och så här och vara superrealist och sådant. Och alltså kan jag porträttera det här på mest realistiskt sätt. Och det är därför jag har fått de här uppdragen. Han använder airbrush, datorer och traditionella penslar och blyertspennor för att färdigställa sina bilder. Bilder som sen säljs som litografier och konsttryck. Konsttryck är ju egentligen en amerikansk företeelse som ligger mitt emellan litografi och affisch egentligen. Mm. Affischen är ju billigt papper. Konsttrycket, jag kan ta upp ett här. Så, det är gjort på mer exklusivt papper, exklusivt tryckt. Och de är signerade för hand allihopa. Jag får ju hemskt mycket material ifrån filmbolagen då. Och då får de här skådisarna visas i de här vinklarna, där är de bäst och så vidare. Massor med regler på hur det får gå till. Detta är ju så som jag har målat det så att säga. Och det är första gången den gick iväg för godkännande och då kom det en massa kommentarer på i stort sett alla porträtt. Och resten har ju gått in och jobbat med digitalt och redigerat. Och det är en massa att flytta upp figurerna och lite större och lite mer rufs och lite mer skräp och sånt här på dem. Efter detta så går jag över originalet igen så att matchar den med den slutgiltiga godkända bilden. Men allt är inte bara Sagan om ringen och Star Trek. Torbjörn utvecklar dessutom grafik till dataspel, målar porträtt av Playmate-modeller och målningar av Disneys klassiker. Men ingenting har haft lika rigorös säkerhet kring sig som Sagan om ringen. Jag och alla de jag jobbar med blev tvungna till att skriva på en massa papper för att inte lämna ut material innan en viss tid och så vidare. Det är ju bötesummor på 500 000 om det kommer ut någonstans. Mm. Och licenserna blir indragna direkt. Det är höga krav på bilden. Den måste godkännas av filmbolaget och alla avbildade skådespelare. Därför har det tagit tid. Över 400 timmars arbete och sen 3 månaders väntan på godkännande. Men trots ändringar och kommentarer så ser han till att slutresultatet blir personligt. Den sista grejen man gör ska alltid vara bättre än det förra man gjorde. Och det kvittar om det är en ändring från tredje part att den ska ändras. Så måste man se till så att den blir bättre. Slutresultatet är du alltid väldigt nöjd med? Ja, till den gräns att nu är den färdig att släppas för det ändamålen det var tänkt för.
Vad har hänt med bilden av Amerika i litteratur?